Det er en dårlig idé at bide neglen. And love is something you'll never have, because love is for those with a heart. I'll let you in on a little secret. Og det bliver da spændende, hvad det var en hemmelighed, var. Så vil jeg da ikke forstyrre. Jo, du vil. Måske vil du med mig ud at spise i aften? Desværre. Ja. Det er fordi, jeg har besøg af min familie her i weekenden. Ja, det kan jeg godt se. Vi kan måske tage en drink senere i aften. Okay. Men skal jeg så hente dig? Okay. Hej. Vad vill du? Vill och vill, jag vill. Du, jag är helt slut och dessutom får du göra som alla andra här. Vadå? Pratar du? Boka tid och betala. Vadå? Nej, men jag har inte kommit för att klippa mig. Nej, varför har du kommit då? Nej, men kom hit. Kom, sätt dig. Jag kom för att berätta att jag har bestämt mig. Vadå bestämt? Vadå? Bestämt mig för att köpa den. Va? Bestämt mig för att köpa den där äckliga, fula, jävla Svensson Svennebanan-kåken. Nej, lägg av! Driv inte med mig. Nej, men det är sant. Vill du det? Nej. Eller jo. I princip vill jag det. Ja!